God morgon mina vänner. Idag är vi på plats i Smögen. Och det här är, tror jag, dag 3 av Root of Sweden. För som inte vet så kör vi Root of Sweden just nu. Och jag hade 2 videos innan det här. Så det här blir som del 3. Och det är 50 stycken supersportbilar som åker genom Sverige tillsammans, Danmark, Norge. Och bara har asnice. Idag så ska vi dra till Göteborg. Och vi åker Lambo med Martin. Och jag vet inte vad mer vi ska göra. Vi ska dra till Göteborg. Det var plan. Så att, jag tror det går bli asnice. Vi alla ska rulla nu vid 12 och klockan är 15:15. Så då kommer alla superbilar bara dra härifrån Smögen tillsammans. Vilket blir asnice. All right. Då är vi ute vid Lambon. Ska bara försöka packa in allting. Jag vet inte om de märker det här, men det här packningsutrymmet är inte det bästa. Alltså. Ja. Hur mår du, Martin? Jag mår bra! Jag mår bra! Skitbra! Är du packade och klar? Packade och klar. Fast vi inte packade. Där! Sådär, ja. Let's go! Vad blir första stoppet nu då? Nu blir det, vi ska träffas upp i... Jag minns inte. Jag kunde inte ens hitta trappor som var 5 meter bort. Ja, du skulle checka ut receptionen och det gick vilse. Alltså, ja, hur lyckas du, Martin? Smart. Jag är inte så smart. Jag känner det. Utanför Göteborg, eller? Ramberget. Hur långt är det då? En timme eller två? En timme och 42 minuter. Det är inte så långt distansmässigt, men det är tydligen små vägar, så det kan vara ganska vackert. Fett mysigt. Små vägar i Lambo, nedkappat i drömmen alltså. Ja, men det blir nice. Alltså, vad är det vi kör på för vägar? Först var det en cykelväg, sen åker vi ut till berg. Alltså, vad är det här då? Det här, det jag kan säga, det är som en Lamborghini. Den här är det. Det är bara köra. Alltså, hur åker vi på de här vägarna i en Lamborghini? Jag fattar inte. Vad har hänt på Smögen alltså? Jag vet. Vad händer mig? Det är jävla långt alltså. Ja. Snälla säg att de ska svänga till höger. Snälla säg att de inte ska. Det är bara så att det blir kaos. Kommer jag så att det blir kaos? Kommer vi förbi? Jag vill att det blir kaos. Åh, det är så jävla trångt. Alltså, det här är för trångt. Jag orkar inte. Alltså, bilen är sjukt. En annan medlem i Root of Sweden framför oss. Vi har en Ferrari 458. Han var en trevlig Robin ett namn, va? Vi träffade honom lite på klubben häromdagen. Asskön snubbe. Så vi försöker komma ikapp honom. Vi vill jaga ikapp honom. Glida med honom liksom. Det var asnice. Så att vi har typ 15 bilar framför oss. Och jag vet inte. Jag såg han där framme skit. Han kanske åkte så vi kunde vara med. Nice, han tog ju varv i rondellen, en jävla legend alltså. Han tog ett varv, kanske så vi kunde vara med. Visst gjorde han det? Ja, men jag tog det fan. Alltså. Han tog ju varv i rondellen så vi kunde haka på. Det ligger bakom 458 och nu är det bara cruisa hela vägen till Gödet alltså. Satan vad mysigt. Fan vad nice. Mina vänner, får inte redan gjort det, glöm inte att droppa en like på videon. Sen hoppa in på beskrivningen, för där så står en länk till Martins Instagram och min Instagram. Eller så står den på skärmen nu. In och följ lite feta bilder och mer såna här sköna videos alltså. Jäklar vad chill. Years later. Det börjar regna, Martin! Det börjar regna, men som jag sa till dig innan. Du ser att det regnar, men ser du då regn inne i själva bilen? Nej, ingenting. Alltså, vi kommer inte att bli blöta, det är det. Jag är matematiker, men alltså, jag kan erkänna, jag förstår inte fysiken bakom det. Det är skitkonstigt, för det är inte blött i bilen. Det är inte blött, och det är jättemycket regn på det, utan helt torrt här. Ja. Ah, där, jävla kanske lite på huvudet. Precis här. Men det asregnar alltså. Men kolla in det här, inte en droppe någonstans. Helt torrt. Så åker man tillräckligt fort och det regnar lite grann, då blir man liksom inte blött. Det är jävla konstigt alltså. Det är flummigt som fan. Nu skulle vi stanna bilen, då skulle vi ju... Då är vi körda alltså. Och nu när vi åker för långsamt så känner man lite också. Det är viss hastighet alltså. Ja, precis. Fy fan vad konstigt! Visst är det flummigt? Ja, det ösregnar mina vänner, alltså på riktigt. Filma igen, alltså du ser allt torrt här inne. Ja, nu börjar det lite.
kan, ska vi stanna under den här bron? Ja, de kan bucka. Eller ja. Om vi hinner det. Jag vet inte. Tack så kan vi upp, mina vänner. Fan. Åh, oh, missat den här varit. Precis. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, nej! Oh, nej! Nej, nej, vi klarar oss åt oss! Ja. Helvete! Vi fick stanna lite fort och kabba upp för det blev lite blött till slut. Alltså ja, efter ett tag så... Alltså, det började rinna, det samlades upp här. Annars hade det gått bra. Alltså precis, men det samlas här uppe och sen så droppar det ner. Men alltså från liksom... Ja, här var ju din sur. Men alltså det är inte blött annars liksom. Och polisen kommer bara, ja vi var tvungna att kabba upp det här. Det har vi ni förstår så för. Ja, vi står ju inte jättebra här. Det är bara en liten... Nej. Okej, men det är tur med en lampa. Vi kommer upp i 100 snabbt alltså. Ja, precis. Nu gäller det bara... Hur ska vi hitta luckan? Jävla, hur ska vi hitta lucka och komma ut här? Alla vi körde om, jag ansträngde mig för att köra om så många. Nu kommer alla dem att köra om. Okej, Martin, här kan man lucka. Är det lucka här? Ja, han flyttar sig, vad schysst. Alltså, folk är schyssta. Fan, folk är riktigt gulliga. Alla gick ju på barnkalas. Jävlar, fan vad bra, nu är vi uppkabbade redo alltså. Vi är en aning dyngsura, men det går bra. Nej, men vi är inte det. Alltså, ser du? Okej, vi faktiskt, kolla det på mig. Okej, det kom lite här kolla, bak. Kolla men... på mina byxor, jag fick 5 droppar på mig. Och några av dem är från när vi stod stilla nu, för vi missade bron lite. Ja, precis. Men alltså, annars så, alltså det är bilen som blev lite blöt här bak. Och det är bara för att det samlades upp vatten här som liksom, men annars... Men det är inga färska droppar som träffar oss. Alltså, inga droppar från himlen kommer, utan det är liksom som samlats. Det är jättekult. Det är lite coolt, alltså. Jag tycker det är skitcoolt. Men vi märkte det, vi var tvungna att stanna in för en, när någon som körde om så låg vi kanske till 100 eller någonting. Ja. Och då så var det verkligen så här, att då började det regna in. Så att det är en viss hastighet som man kan jappa torr. Som vi inte nämner. Men över en viss hastighet så är det okej. Okay. 350. 350. Jag sa det, jag var tvungen. Fan! Helvete! Fan! Oh, fan, jag like that. Ja, oh, vad mysigt ändå när det regnade alltså. Ja, men alltså det har varit soliga dagar några dagar och det var ju jättenice, men du har rätt. Jag kände precis det innan du sa det så här, det är ganska mysigt också med lite regn, alltså det är en viss mysig känsla. Det är det fan, att bara sitta så här och bara njuta. Ja men fan, vi får klicka det också, när vi körde bana igår, jäklar vad däcken tog stryk alltså. Ja. Det var en BMW 7-serien eller 5-serien var det som var med oss. Alltså de däcken var ju typ kala, de var ju helt, alltså vi platt. Det var ingenting kvar på de däckarna, så jag vet inte vad de gjorde på tvärligt. Men de var ju kungar, alltså att köra en BMW 7-serie som är som en båt, alltså det är en tung båt, eller bil, båt. Och sen så hade de 5 pers i bilen och körde på banan, alltså det tycker jag, det är respekt, alltså det är så jävla respekt. De bara, ja men vi hade den sämsta tiden någonsin, men det var kul som fan. Och jag bara, men det är helt rätt, alltså. Nej, precis. Sjukt utsikt när vi är i Göteborg. Alltså, fett mysigt sådana bilar här. Vad är det som låter, Martin? Ja, det är många att välja på. Alltså, man vet inte. Precis. Är det någon bil här som inte låter med Monster? Nej, alla låter ganska nice. Helt sjukt. Okej, nu rullar vi. Då... Alla andra är superkammat också, eller hur va? Ja. Bra tänk. Vi kör på det. Fan vad nice, bara rulla så här i grupp till Göteborg allihopa tillsammans. Det är mäktigt alltså. Mm. Det här är fan childhood dream liksom. Verkligen. Och kolla i backspegeln där, titta det är nice. Har man en Ferrari i backspegeln? Ja, men fan, det där är inte någon i Route of Sweden. Det var någon polare. Ja, det är inte det. Nej, det var någon polare som åker på. Ja. Så ingen annan vände där. Han såg bara superbil. Han bara, jag kommer. Ja, där har vi en Ferrari. Vi har en framför oss och bakom oss. Ja, framför och bakom. Och Lambo liksom. Och sen den här utsikten. Jäklar vilken utsikt Martin alltså. Ja, det var nice. Kolla, han kan kabba upp på samma när han kör, det kan inte vi. Fan vilken utsikt. Vi borde ha kabbat alltså. Ner. Ja, vi borde ha kabbat ner alltså. Vi kan kolla fittorna, hur lång tid tar det? Går det, gör vi ett rödlis eller? Nej. Tvek alltså. Alltså den här utsikten var till höger, den täcker muren och allt. Men man bara ser allt, man ser liksom Liseberg, man ser Gotia Towers. Man ser allt alltså. Och sen så framförallt ser man det man helst vill se alltså. 458 Camaro, R8, GTR där framför.
Alltså jag älskar 458, den är så snygg. Alltså det är såna former på bilen alltså. Alltså det är den här tre avgasrören, lamporna. Så det, det finns ju jävla många olika 458 också som jag älskar. Det finns såhär, ja, de har så många olika Super Editions och de har olika specialversioner. Och ja, det visste jag inte. Jo, men alltså du måste kolla in några. Alltså 458 Special, det är ju sjuka de heter. Så jag funderar på det som nästa bil, 458. Du funderar på 458 som nästa bil? Ja. Fan, du kan inte byta Gallardarna. Nej, alltså hur är det? Den är så fin den här lilla Lambon alltså. Jo, men... ja, man håller nog till Lambo, men i så fall blir det väl en Huracan. En Huracan som en... ja, men Huracan är det ändå... det är ändå... för då går du inte från Lambo liksom. Nej, precis. Nej, jag har blivit förälskad i Lambo helt. Det är något mer alltså. Men den där 458, det är nice. Den är fan läskig, det är jobbigt att kolla på den, för jag fattar att det blir så här... man blir verkligen... ska man gå dit liksom? Det är så jävla snitt med det svarta taket också, jag orkar inte, det är skitfräscht. Det är en väg vi åker på, Martin. Ja, den här vägen är galen, det känns liksom som en... det är en cykelväg, ja, känns det som. Ja, men nu har det blivit en supersportbilväg. Fan vad sjukt alltså. Jävlar, det här ser ut som Forza introt alltså. Åker förbi, ja. Lite såhär löv som åker upp och jävlar, jag måste bara få lite bild på det här alltså. Så här förresten de här rutorna på Lambo. Det är inte lättaste. Det är en svängradie på Lambo alltså. Ja, men fan, det klarar det här i alla fall. Det är grymt. Jävlar. Jag älskar sånt här alltså. Att Superbeast konvoj bara rullar in i Göteborg alltså. Ja. Fan, folk bor faktiskt inte ens skit av vad som händer. Det bara glider in alla de här bilarna alltså. På ett led liksom. Det är liksom lite what? Jo, men, alla bilar är så extrema. Alltså, ja. till och med Camaron är extrem med det här ljudsystemet och motorn, ja, liksom. Ja, det är ju det. Jag tror inte att jag har slut på rökgranater. Ja. Men de kladdar ju så jäkla mycket. Ja, vi brukade dra, vi hade ju rökgranater och körde på Sveavägen. Men sen så nu är det slut, men jag tror de har med sig rökgranater. Ja. Det är inte bara ett bra avgasrör där, utan det där är motorn som låter. Man kan inte filma heller känslan. Nej, det går inte. Där kommer han inte med. Ja, han hade inte med runt 360. Kanske polar till någon, alltså. Riktigt fint. Dubbel Ferrari i en bild, alltså jävlar. Alltså folk måste så jävla förvirrade över vad det som händer. Alltså jag bara helt plötsligt bara hör dem ut i hela marken börjar skaka och de blir stav. De bara, vad är det som händer? Bara 50 stycken superbilar glider förbi alltså. Haha, jävlar! Kolla den där killen, han får ju inte money shot där uppe. Alltså, fatta vad bra bilden han får nu. Den var? Satan, han som står på bron där då. Ja, just det. Jävla balla bilar alltså. Ja, han har det bra. Åh, Martin, vad gör du? Kammer ner? Ja, jag hoppas vi hinner. Vad händer om vi inte hinner alltså? Ja, jag vet inte. Jag hoppas man går. Ja, shit. Men. Skynda! Lite till, kom igen i bilen! Fan, om du åker om, vänta. Ja, vi klarar det! Fan, alltså, fan vad nice! Det där var stört, det var sista sekund, Martin. Sista, ja. Ta den här rutan också. Det är Camaro som låter, eller? Ja. Jag sa att hans avgångsrör var bra. Riktigt skevt väder, alltså...
Det regnade nyss när vi var uppe på berget. Det regnade innan, var soligt och nu är det sol. Alltså jag fattar ingenting. Ja. Det är verkligen konstigt att vädret på länge, Martin. Men nu är det verkligen, nu är det gassar, det är bara bränns liksom. Ja, verkligen. Men det är nice. Fett nice. Farthinder framme, det är därför det rullar så jävla långsamt alltså. Alla måste ta farten i 2 km i timmen. Och där har vi en polis bredvid oss. Så har vi. Kinare, kinare. Hallå ja. Polisökning. Jag tror här framme är Nordstan då, verkar det vara. Och vi är på någon bro här, alltså jag tror att vi är fett nära stan nu verkligen. Alltså jag tror att stan bara är typ runt hörnet. Jag hade en fanträff på Irgant eller Nordstan i februari. Askul var det. Och då så var det i Nordstan var på, det var liksom mitt i stan. Vi bodde på Gotia Towers då. Och då var det typ en kvart i Nordstan och Nordstan var inne i stan liksom. Ja. Så jag tror vi har parkering här någonstans runt hörnet bara. Okej, okay. Nice. Det är att polisen bara glitt förbi och bara... Iggade alla bilar som låg som monster. Alltså jag tror att han lägger sig efter oss. Han bara körde vidare. Nej, han körde inte vidare efter. Han bara liksom... Det är en piqué-buss också liksom. Ja, det är det. Känner igen mig i alla fall, Matti. Jag tror vi är närmare oss. Yeah. Tiden så ska vi stå vid någon staty och backa upp alla bilar mot den. Det blir asnice. Lite photoshoot. Vilket du vet. Ja, nu är det tveksam vart vi ska alltså. Hade inte vetat bättre att det här ser ut som en street race, men vi antingen ska vi höger. Eller vänster, Martin, jag vet inte alltså. Nej, jag vet inte heller. Vilka ska vi följa efter, silver eller röda? Nej, jag vet inte, det är en coin flip. Åh, shit. Nej, ja, det blir okej, höger. Nu går det högre. Åh, oh, kolla, nu blir det lite lite åkning i vattnet där. Slå. Åh, shit! Oh. Här är statyn att snacka om också. Jag kommer inte ihåg den här gatan heter någonting. Jag vet vad den heter, så jag kommer ihåg min. Den var senast som jag glömde bort så fan. Ni göteborgare vet vad den här gatan heter. Jävlar alltså. Fan vad det låter. Shit. Fan den där Mercan är så farlig alltså. Älskar den. Ja. Ja, alla, ja, du ser alla ställen som är ropan alltså, så att alla håller på att line upp så att det ska stå bra. Ja, det är så vi ska stå. Men då står vi ju nästan ner. Kolla vad som händer, Martin.
vart vi är någonstans nu alltså, men shit vad sjuk bilträff, 50 stycken superbilar. Nej, det är inte här, vi ska parkera. Vad sa du för något då? Nej, bara att jag tror det är in höger här framme, sa han. Jaha, så att alla håller på att lägga av sig såna grejer, eller ser du? Ja, jag är inte säker på vad som hände exakt. Ja, du ser ju Martin. Vadå? De droppar ju sina väskor. Jaha, det är det de gör? Ja, visst gör de. Ja, okej. Nu är det mot garaget som gäller alltså, ställer vi oss någonstans. Sen kröka! Bra jävla entré till Göteborg, mina vänner. Shit, vad kul det var, Martin. Ja, det var skitkul. Det var skitkul. Kul med alla rökgranater som slängde. Det var så kul. Jag ska skicka inte det istället. Alltså, det var så kul. De ställde den precis vid Aventadoren. Och sen, han bara, shit, jag måste fälla ner mina dörrar. Eller stänga mina dörrar. Och sen välte de och sprutade ner en GTR. Och han sprang till sin bil. Bara, shit, jag måste rulla upp mina dörrar. Det var så jävla roligt. Katastrof med den rökgranaterna. Alltså, och de bara garvar liksom. Det är ett härligt gäng det här. Alltså, helt sjukt alltså. De är helt galna allihopa. På ett bra sätt. Okej, är du redo? Jag är redo. Let's go. Försök. Du är framme på hotellet alltså. Martin, det här var fan nice. Vi bor på 9:e våningen, så jag hoppas på lite bra utsikt nu. Kom igen Göteborg. Hoppas ni levererar. Oj jävlar alltså. Fuck, den här. Wow. Det här var nice utsikt alltså. Det här var riktigt nice utsikt. Jag vet inte om någonting är där borta är gott i alla fall. Och är det så nära det ligger? Jag tar mycket längre ifrån. Kanske sån här. Jag måste sätta här. Vadå? Vi fick en kuddmeny. Pillow menu. Va? Sov gott. Titta på det här. Find the perfect pillow. Vad skojar du med en kuddmeny? Jag har aldrig sett en kuddmeny förut. 50% dun, 50% småfjäder. Okej, det där var jättekul. Fan vad gulligt. Det låter precis här på kudden. Alltså. Sen har vi badrummet. Se badrummet. Ja. Det är med ett badkar. Det här är nice. Utsikten var ju bästa alltså. Utsikten var fan magisk. Hörrni, tack så jättemycket att ni kollat idag. Det har varit en sjukt bra dag. Bra car meet, bra bilar, bra regn, bra allt alltså. Det har varit asnice. Riktigt nice, ja, riktigt nice kul alltså. Ja, förutom regnet. Men det var ändå kul. Ja, det var kul. Det var en händelse. Yeah. Hörrni, tack för att ni kollat. Imorgon så syns vi och då ska vi dra mot till sand. Nu ska vi bara käka, gå på nattklubb och ha en nice kväll. Syns vi imorgon. Glöm inte bort att följa Martin på sociala medier. Sen så finns också länk till mina sociala medier där nere i beskrivningen. Hej då hörni!